Ska vi se. Vad är det? En telefon här inne i brandskåpet. Hej där, Mats Jakobsson. Ja, men tjena, Kent-Åke. Hej. Hur är läget? Vår semester, hör du? Ja, just det. Ja, solen börjar skina nu. Det är jättefint. Men här med överlämningen. Ja, du hade ju lagt den på rätt ställe, telefonen. Så det var ju en jättefin överlämning. Passande också. Ja. Är du, Kent-Åke, ha det så gott. Ha en trevlig semester. Så är det jag som tar hand om Instagrammet nästa vecka. Ha det gott. Hej, hej.